Nej, jag är lite spänd inför att läsa kärleksförklaringen. Det är ändå ganska personligt liksom. Men det ska nog gå bra, hoppas jag. Det känns lite pirrigt att jag ska sitta och läsa min kärleksförklaring till Simon. Nu har jag liksom ändå fått sitta och tänka en liten stund vad jag vill säga till honom. Så det är pirrigt faktiskt. Snälla. Vad kul. Skål. Skål. Ännu en dejt. Ännu en dejt, ja. Vem vill köra först? Jag vet inte. Ska jag köra först? Nej. Vill du att jag ska börja? Ja, du kan börja. Fan. Eller, nej, ska jag börja? Nej, du får börja. Okej. Okay. Sofia, det jag känner för dig är helt unikt. Jag har sagt det så många gånger, men det är något speciellt med dig. Du är en helt fantastisk tjej. Jag var i chock första gången jag skulle förklara mina känslor för dig. Din blick gjorde mig så nervös att jag inte kände igen mig själv och mina ben kändes tunga som bly. Jag har svårt att förklara mina känslor med ord, men jag tycker du är helt perfekt. Det känns ganska läskigt att säga det här, men det känns som jag börjar bli kär. Åh, vad det var jättebra! Simons kärleksförklaring var jättefin. Han tycker att jag är perfekt. Det har jag aldrig hört förut, så det var superfint att höra faktiskt. Då ska jag läsa min då. Simon, du vet hur jag blir ibland. Du vet när jag hakar upp mig på en tanke och inte riktigt kan släppa den. Typ som jag inte fattat hur skelett växer eller varför man inte kan döpa en tjej till björn. En tanke jag haft på senaste tiden är hur sjukt det hade varit om jag inte fått träffa dig. Gud, då blev jag ledsen. Nej, det blev jag töntig. Nej, nej, kör på. Jättefint. Vad är oddsen egentligen att två stängda själar vågar öppna upp sig så snabbt? Vad är oddsen att jag fick träffa en sån omtänksam, ambitiös och rolig kille? Vad är oddsen att jag skulle hitta min perfect match? Jag är inte bra på matte, men Simon, du gör mig lyckligast i världen och att jag får ha dig i tankarna är det finaste jag vet. För varje minut känns det som vår kärlek blir starkare, precis som dig på gymmet. Och det var den. Superfin. Ja. Sofias kärleksförklaring var superfin. Jag blev väldigt rörd och hon blev också väldigt rörd. Men jag förstår det också, det blir känslomässigt när man ska liksom, när man har skrivit ner det i text och ska liksom förklara det för personer man gillar, så är det var superfint verkligen. Alltså, det är väl just att man skriver någonting alltså från hjärtat liksom. Det är liksom ingenting man bara säger. Liksom, det är inte att skriva någonting känns mycket mer alltså, som att man har tänkt igenom det. Fan jävla bäst. Är det hur fint som helst? Nej, säg inte så. Skål alltså. Jag känner så himla mycket för Simon. Och jag ser verkligen fram emot att träffa honom och verkligen få påbörja ett riktigt förhållande med honom, känns det som nu.